Jag tror vi ska försöka hitta tillbaka. Nej, okej. Här. Här har vi sista kistan. Sista kistan. Det där var jobbigt. Okej. Ligger en sadel här eller inte? Okej, vi öppnar. A Power 1 bok. Jag skulle kunna ta den till min pilbåge. Problemet är bara att... Nej, jag vill den chante heller. Jag tror det är bättre. Och just det, kom på det. String kan vi ta här. Så kan vi göra pilbåge. Vi tar några stycken, gör vi. Här kan vi få massvis med nät. Åh! Vi har zombies. Fast det kan vara spawner visserligen. Det kan vara därför de spanar. Ja, det är en spanar. Okej. Okay. Kan det finnas... Här måste det finnas en sadel. Här brukar finnas sadlar. Golden Horse Armor. Ja, ah, okej, okay, det... Visst. Mega String. Okej, okay, kom igen. Nej. Fire Protection, nej. Gunpowder. Jag kan ta med gunpowdern. Varför inte? Träet kan vi lämna kvar. Nej, det fanns ingen sadel här inte. Nej, jag tror vi får faktiskt ge oss upp här nu. Tyvärr, vi hittade ingen sadel. Men vi kan få tag på en sadel på ett annat sätt kan vi göra. Som tur är. Raka vägen upp bara. Jag sätter ner en fackla så ni ser lite. Som tur så lagades min elytter lite. Nu när vi var här nere. Så det var ju riktigt bra. Jag skulle tro att monsters är... Var är vi nu någonstans? Har vi de nya berries också? Är det något? Som att det är en sån här structure där, men... Nej, det är nog inte. Vad är det som lätt? Hör ni också det ut? Jag vet ta de här berriesna. Oh, rävar! Kom se. Nej, spring inte iväg. Kom här. Hur mat är de? Nej, spring inte iväg. Jag kan göra så med gunpowder. Kom. Nej, spring inte. Jag är inte farlig. Kom. Du vill ha mat, kom här. Oj. Ja. Nej, spring inte! Jag trodde du var min vän. Oh. Varför går jag långsamt till det här för? Ah. What? What? Jaha, det är... Ja, man kan plantera dem här. Det är lätt att vi tar med några sådana då. Nu måste jag hitta tillbaka. Och då har vi Elytron. Ja, vi får väl bara flyga runt området här. Åh! Oh! Har vi ett sånt här? Det jobbiga är bara att... Om det nu är så att det inte är någon mobs... Här än. Det känns fel att bara gå in och... Raida dem. Om det inte är några där. Spana ner granaterna. Vi kan gå och kolla in det i alla fall. Scouta lite.
Det kanske spanar där i alla fall. Ska jag ta runt lite bara. Det känns fel att bara springa runt och raida dem. Syns det ut som att det är någon här? Nej, det är fel att bara raida dem. Ta lite... regnet skrämde livet ur mig. Kan vi kolla in det, gör vi? Det känns fel att bara gå in. Nej, det är ingen här. Ja. Vad... Bottle of shit. Alltså, det här är alldeles för dåliga saker. Det känns inte värt att gå hit egentligen. Om det är såna dåliga saker. Ja, vi kan flyga runt lite mer och kolla vad som finns. Frågan är vad vägen tillbaka... Här. Okej, nice. Vad var sängen som jag sov i? Det var här borta, va? Okej. Okej, men nu när det inte finns någon monster i alla fall, så har vi lite tid på oss att förbereda oss, känns som. Vi skulle kunna bygga en sugarcane farm om vi bara kan hitta en sugarcane. Sen behöver vi kor också för att få leather. Här är sugarcane. Här är kor också. Alltså, det här stället är ju hur fantastiskt som helst. Här vill jag bygga typ en stad, känner jag. Okej. Okay. Vi behöver någonstans att bo, känner jag. Det känns fel att ta de här träden. Vi går till en mer skogig plats. Här finns lite träd. Här finns ju kor också som vi kan ta också för leather. För att få för att ge bokhyll och sånt. Men jag vill bosätta mig i den här staden, definitivt. För den här var den mysigaste med bergen runt omkring och bergen här, alltså de... Alltså, kolla de här bergen när det har renderats färdigt. Man skulle bara kunna ta ett foto liksom, det ser så snyggt ut. Alltså. Tänk sen, när Optifine har uppdaterats med shaders. Det är grymt alltså. Men nu är när Marcus också. Skulle jag faktiskt kunna passa på frågan. Monster. Jag ska definitivt bosätta mig här någonstans i alla fall. Och förhoppningsvis bygga en stad här också. Jag har inte stängt av. Okej, så jag tänker att vi ska börja bygga ett hus här. Jag vet inte var riktigt. Jag vill ha det inne i själva stan. Men jag vill inte riktigt knuffa ut något hus här. Lite konstig mark här också. Jag vill fixa det på något sätt också. Jag vill ha det typ i centrum ändå. Oj. Här typ. Vid vattnet här. Här bygger vi vårt hus. Ja, just det. Åh, tja. Vad vill du? Okej. Vilken diss bara går fram till mig som att han vill prata med mig. Och sen så bara sticka. Det är ju bra välkomnande man får. Det här huset ser jättekonstigt ut just nu. Någonting som att han stör sig på att jag bygger.
Jag vet inte. Vad är det om jag ringer klockan? Oh. Gick alla in? What? Jag har klockan så att alla går in, la? Vad är det? Ah, okej, kanske inte. Jag vill bara kolla en grej. Det var en cool grotta här. Jag vill bara kolla in den här grottan här. Det här är en gris, helt casual. Det känns ju som att Måns skulle vara här om det hade funnits någon. Miau. Kan man tamea dem? Katterna? Ja, vi ska ju definitivt fixa till marken här sen alltså. Jag börjar med trä. Vi börjar flyga iväg och hämta. Nej. Jag ser vad du försöker göra. Var det kolla så att alla vill köra små bra. Du ligger och sover väldigt snett, men du ligger för att sova. Du ligger och sover bra. Väldigt random och snubbe med svärd springer inte och kollar om folk sover, jag vet. Här är ingen säng. Här är det någon som är nattmänniska, känner jag. Var kan den människan finnas? Det är en creeper. Där du är inne, du ligger inte och sover, men du är i alla fall skyddad. Han är en creeper, han borde vi ta hand om. Åh, hjälp. Sådär. Jag vill bara kolla så alla mår bra. Okej, du sover, men du måste lära dig att stänga dörren efter dig, för du har ett skelett. Frågan är inte om vi... Jag skulle vilja bygga en mur runt byn, men det kommer ta tid och mycket sten. Nu helt plötsligt kommer det massvis med monster. Jag känner mig inte bekväm med den här änden, men vi måste döda dem. Okej, så här tänker man en balkong. Här. Jag sätter ner kistan här för tillfället. Jag vet inte vad jag vill ha väggen någonstans. Vi sätter dem där bara. Bara lägger vi in allting här verkligen. Förutom raketerna. De vill jag ha på mig. Men eftersom att det finns då monster, då borde ju illagers ha spanat. Det är jättekonstigt det. Vi måste ha med trä också. Men nu har vi en grund 10 000 i alla fall.